Året var 1983 när Frida Inga föddes i Vrestorp nära Örebro. Med tangentbordet i högsta hugg startade hon sin blogg Ett gott liv för 4 år sedan. Nu är hon journalist, mamma, aktivist och en kreativ själ med sin nya webbshop. Jag heter Frida. Jag är journalist som skriver under bylinen Frida Inga med H. Jag skriver mycket krönikor och texter. Jag använder också texterna till min blogg, men också till att skapa konst och aktivism. Framförallt så jobbar jag mycket med att, mina egna perspektiv och andras perspektiv kring mänskliga rättigheter och rätten till en sexuell identitet samt independent living. Jag har en webbsida som heter ettgottliv.com. Där recenserar jag sexleksaker ur tillgänglighetsperspektiv och publicerar en del av mina texter, och jag har också en webbutik där jag säljer böcker och prylar och kläder som den här. Jag har en genetisk sjukdom som stegvis försämrar syn, hörsel, balans, motorik. När jag sitter så här så syns det inte så mycket, men jag använder rullstol och när jag ska göra saker så skakar jag mycket. Så jag är beroende av assistans dygnet runt. Och de flesta märker ofta inte att jag ser och hör dåligt för att jag pratar bra, pratar tydligt. Jag upplever att det påverkar människors uppfattning av en väldigt mycket, på gott och ont. Det började väl egentligen med en insikt när jag avslutade en lång relation. Jag hade varit tillsammans med en samma person i 14 år. Och under den tiden hade min kropp förändrats väldigt mycket i och med den här sjukdomen. Och jag hade nog anpassat mitt tänk väldigt mycket efter personen jag var. Och försöka duga för honom, att vilja att han, där jag trodde att han ville. Så när jag kom ur den relationen, så dels så min första tanke var så här att nu kommer jag aldrig ha sex igen, för nu har jag inte någon som liksom offrar sig för mig. Att jag hade ju träffat honom när jag varit ung och innan min kropp hade förändrats. Och jag tänkte att nu kommer jag inte kunna ha sex. Jag hade väl en omedveten föreställning om att man behöver vara i en relation för att njuta av sin sexualitet. Sen började jag läsa lite och kom ju till insikten att det kan man inte göra här. Att jag ville utforska det. Och jag insåg att gud, jag har inga sexuella fantasier. Jag hade verkligen inte en enda
sexuell fantasi. Och även så minns jag att jag lyssnade på Ligga i P3, för jag ljudtränade mycket just då. Och någon pratade om kvinnan och att kvinnan inte vet så mycket om sitt kön, sitt könsorgan, och att alla kvinnor måste bara ta en spegel och titta liksom. Och jag som synskadad kunde ju inte göra det, det var så himla förbannat. Så ur det liksom började jag att läsa på och inse hur mycket information som faktiskt saknades kring det här då. Och det var 4,5 år sedan nu. Den absolut mest självklara tycker jag är personer med som har personlig assistans. Märker man väldigt tydligt att så fort som personlig assistans och sexualitet rörs i samtal så blir direkt fokus på föreställningen om att assistenten skulle ha med sexet att göra. Att kåtheten skulle från assistansanvändaren skulle vara riktad till assistenten. Och den risken finns ju och är väldigt viktigt att prata om hur man ska hantera det och även tvärtom. Alltså är det väl viktigt att prata om det just för att det är inte så det ska vara, så att säga. Det är ju viktigt att man kan få personlig assistans för att kunna utforska sin sexuella identitet. Men det betyder ju inte att kåtheten eller intresset ska riktas mot assistenten. Och assistentens kåthet eller intresse hör liksom inte ens hemma där. Behöver man assistans i en fysisk i fysiska sammanhang behöver man ju också assistans kring väldigt mycket annat som är väldigt integritetsnära. Då behöver man ju oftast även hjälp med att gå på toaletten, duscha. Och det verkar många glömma bort. Men det är genom att prata. Och att personer med olika normbrytande funktionsvariationer får komma mer in i samtal kring sexualitet och alla andra delar av människor i samhället överlag. Att vi inte blir så marginaliserade. Och att vi pratar mer om interseparatistiska frågor. Att det inte bara är att det finns inte bara en enda maktstruktur, utan det finns flera och de glider liksom in i varandra. Och det behöver vi prata om, och vi behöver också kunna prata om sex som ett kul sätt och varför det är viktigt med sex. För vår sexualitet är ju en väldigt viktig del av oss för att vi ska må bra. Det finns individer som inte behöver ha sex, inte har behov av det. Men det är också väldigt viktigt att bekräfta det här, att det är okej. Det finns väldigt mycket roliga sexleksaker. Bara de här senaste åren som jag har utforskat fältet så har det kommit väldigt mycket nytt. Och
tycker det är väldigt kul att det inte längre är så snävt fokus på enbart kvinnor. Det kommer mer även för cis-män. Men jag tycker fortfarande att sexleksaker marknadsförs och skapas utifrån väldigt strama ramar, att man skulle vinna på att få ett bredare perspektiv på dem och se alla sätt som det faktiskt går att använda dem, framförallt göra dem mer tillgängliga för alla. För om du inte har en normföljande funktionsvariation, då behöver du ofta ha mer information om produkten än vad som anges. Och det tycker jag är svårt när jag själv ska välja sexleksaker. Och det är väldigt svårt att ta sig in i en butik där de finns. Det är ju synnedsatt. Oftast tycker jag att de butikerna är mörka och svårt att ta sig in. Och då blir det ju att man får leta på nätet. Och de som har skrivit beskrivningarna har ju inte särskilt brett perspektiv. Jag skulle också vilja slå ett slag för att sexleksaker konkurrerar liksom inte med den fysiska kroppen, utan det är väldigt schysst tillbehör, kan man säga. Ja, verkligen. Jag tror att sjukvården och habiliteringen skulle göra mycket. Det som är trist är när man börjar prata om just det här. Då kommer man till den här frågan på en gång. Jaha, ska sjukvården lämna ut till oss? Eller sexleksaker som hjälpmedel? Och det är nog ganska svårt. Få som skulle vilja skaffa sina redskap så. Däremot så blir det väldigt viktigt att habiliteringen och sjukvården har med det här perspektivet när de vårdar patienter, när de gör ingrepp på kroppen. Att alltid ha med i planeringen att det här är en fullvärd människa. Och även om personen inte ber om det i nuläget, så kan det vara något som blir viktigt längre fram i framtiden. Så att man gör ingreppen på ett sådant sätt att det begränsar så lite som möjligt. Den psykiatriska vården skulle verkligen behöva större och bättre perspektiv. Vad det gäller hjälpmedelscentraler och habilitering, så är det ju jätteviktigt att de har med den aspekten. Och så är det oftast inte idag. För det är ju det här som man kan behöva mycket hjälpmedel som inte bara gör att man kan förflytta sig, äta, duscha, utan att de delarna som är hjälp av lyftar och sängar och sådär, ser till att de är anpassade för att det faktiskt ska gå att ha sexuellt aktivitet. Ja, jag skulle säga framförallt att undvika att enbart ha sex tillsammans med en partner. Eller rättare sagt, att se till att utforska din sexualitet, dina sexuella tankar, din sexuella självkänsla utifrån dig själv först. Och det går ju också att göra med hjälp av en partner.
Men just precis som med sin identitet i övrigt, att få bygga upp sig själv först innan man binder ihop sig med en annan människa. Ah!